Idag tänkte jag göra en tyghål från Shein. Jag beställde ett om jag bara lite tyg den här gången, så att tänkte jag kan lika gärna filma det så ni får se. Nu kommer jag väl inte beställa så mycket mer från Shein sen jag hittade Temu. De är billigare. Då kommer jag nog köpa mer kläder från Shein, för jag tycker att Temu var lite dyr fortfarande, men vi får väl se. Och jag tänkte jag ska försöka skriva upp storlek och pris i videon. Jag ska se om jag fixar det. Jag har mycket att lära fortfarande. Men vi kör! Den här biten är 50 x 150 cm. Jag tror alla bitarna är det. Så. Det här är halva. Det vill säga bara gärna halva. Nu är inte rosa min favoritfärg, men jag tyckte mönstret var så härligt somrigt, så att jag köpte det. De här är också 50 x 150. Så. Det är flamingos. Det är också 50 x 150. Här tror jag är någon sorts papegoja. Jag inte missminner mig. Ett paket, jag tror de här kan vara 25 x 25, så det är äpple. Det är en extra bit med, och samma som den här. Länge så är det en bit som är halv. Vattenmelon. Ser inte bra där, men här. Ananas. Och kiwi. Kanske blir hårsmoddar om det. Det duger inte så mycket annat. Här är också 50 x 150.
blad. Härlig lila färg. Såna här skira, eller man kan inte kalla det för tyll, man ja, också 50x150. Isbjörnar. Också 50x150. Glassa. Vad så bra nu till sommaren när det är så jäkla varmt. Det är också 15x50. Numrerat. Rätt läckert. Också 50x150. Påfåglar. Jag ska påfåglar. De låter ganska kul. Det låter som katter. Också 50x150. Gubbar. Också 50x150. Ett av mina andra favoritdjur. Ugglor. Och lite mer färgglad än vad vi har annars. De västra tygerna tror jag är bara polyester. Men sen har de några tjockare tyger också. Och den här har jag köpt innan. Den här är 50x150. Så.
kan sätta in bilder här på de två grejerna jag har sytt med det här tyget. Om jag lyckas. Här också 150 gånger 150. Fjärilar. Och det här också 50 gånger 50. Då 100% linnen, så då är väl linne då. Det är mycket styrare till. Ja, lite fler ugglor. Så får vi se vad det blir av de här sen. Jag har lite små idéer. Tanken stod ju bakom dem. Det var min lilla tygkin på. Lite mer vanligt om man köper tyg på sådana ställen. Men jag gör det ibland för om man hittar lite annorlunda mönster och sånt där. Och jag syr inte bara kläder, jag syr massa hårsnoddar och kassar och allt möjligt. Så att det kommer gå åt. Så nu avslutar vi den här videon. Jag hoppas att ni prenumererar så att ni inte missar någonting jag lägger ut. Jag ska försöka lägga ut lite oftare. Jag håller på att samla lite idéer som jag tänkte jag skulle filma. Det är rätt mycket som jag ska göra nu. Visserligen skulle det väl sommarlov för de flesta, men vi har våra barn på sommar. Föris för att de ska få lite mer social träning och lite extra hjälp att komma igång med tal och sånt där. Så att, de har sommarföris, så de är bara lediga under juli. Så är det. Sen har jag följt upp, för jag ska ju starta upp min butik på Facebook och på Tidu. Och jag kommer ha ordnat min butik på Facebook med både svensk och engelsk skrift. Och valutorna, alltså priser på varorna, kommer vara i tre olika valutor. Svenska kronor, engelska pund och amerikanska dollar. Så, och det är samma varor som kommer ligga ute på båda butikerna, så tid att gå först. Får se om det händer någonting där. Men nu ska vi avsluta den här videon och sen ska jag börja råda om allting som har med resin att göra, för nu är det varmt. Och årstiden då jag sysslar mycket med resin. Eftersom man måste sitta i ett ventilerat rum, så sitter jag ute på balkongen. För det är bäst ventilerat. Och pysslar då. Så att det blir inte så mycket annat under sommaren. Beroende på väder då. När det är så här varmt så är det skönt att hålla på. Jag har märkt att precis efter nattningen av dottern vid 8-tiden. Så är det perfekt att sitta ute på balkongen. Det är fortfarande ljust och det är lagom varmt. Jag har suttit där på eftermiddagarna förra sommaren. Och satt då mitt i gassan i sol. Det var inte så skönt. Så jag tänker göra det på morgnar och på kvällarna istället. Och sen gör jag lite annat under dagarna. Om inte vi ska hitta på någonting förstås, så har jag andra pyssel att göra. Så att, ja, vi syns i nästa video. Och glöm inte att kolla på dem jag redan har. Du kanske hittar några bra tips till pyssel eller
Och se något annat som du kanske tycker var roligt. Men vi syns i nästa video. Hejdå.